Det är inte lätt att tävla med andra om jobben när man själv aldrig haft något. Tack vare sänkt restaurangmoms, sänkt arbetsgivaravgift och Hasses fantastiska hamburgare har Hamngrillen på Öland byggt ut sina lokaler och nyanställt fler unga som fått chansen till sitt första jobb. Det här är mitt första riktiga jobb. Och du, Stefan, jag känner mig inte rabatterad, jag känner mig behövd.